Hej och välkomna tillbaka till Let's Play Rock of Ages avsnitt 7. Hej, välkomna, välkomna. Det var ett tag sedan, vi har haft lite lov här. Ja, vi har släppt ett avsnitt under veckan vi var borta, men i ett nytt har spelats in, så nu är vi tillbaka. Yes, efter så var vi, var i The Heavens. Nu ska och mötte den här bossen. Flygande bebis, hen. Den, ja, det gick inte så riktigt. Vilken bana är det nu då? La Rochelle. Richelieu. Richelieu. Okej. Okay. Oj. Undrar vem av dem jag kommer möta nu? Jag tror du möter kungen där. Oj. Eller nu, du möter nog han, tror jag. Ja, han kastar ut han genom fönstret, tror jag. Han har en stenhand. Kula. Det är inget emot. Åh, jäklar! Wow! Är det kustbanan nu? Okej, okay, det finns två sätt med vägar. En här uppe. Han ner. Okej. Okay. Det är som man åker i sidan av Grand Canyon, lite sådär. Det känns som du kommer trilla ut många gånger på den här banan, jag inte. Jag kan inte tro att vi ska förlora redan. Nej, men jag vet att det kan bli rätt jämnt när du spelar, jag inte där. Det är bara att titta på förra avsnittet, första banan. Det var en rolig bana. Mm, det var det. Lite jobbig kanske, men... Där riskar du väldigt mycket. Okej, okay, han är före mig. Mm, det är dåligt tecken. Snyggt. Okej, ja, det är lugna på karen så länge. Det blåser. Det blåser. Sluta riska här nu. Jag var tvungen. Är det inget ord heller? Nej. Kolla, här kommer en liten trappa. Spanska trappan. Ja, just det. Typ. Stenar är inte så bra på att ta sig på trappan. Nej, bara ner på trappen. Ah, nej, nu är det en till. Det flög bakåt. Du kommer behöva järnkula nästa gång, tror jag. Eller i sista runden får vi ta järnkula. Hoppet. Oh, jävlar, vad fan var det där? Det var ett hopp där ju. Ja, jag vet, men det var någon som stötte mig åt sidan. nu blir det en till trappa. Hopp. Jäklar, man ska ta hoppen ju inte, för annars kommer hon före, eller han före. Nej, en till trappa. Alltså, nu får de lägga av. Man måste ta hoppen alltså. Ja, nu har vi massa fart. Vi är före till och med. Konstigt nog. Sådär. Okej, han har den här rämnat ett av tornen. Här kommer han här nu. Han kommer till trappan också, han blir liten. Så, nu är vi helt. Han kommer inte upp för trappan. Nej, bra. Vad ska jag köpa nu egentligen? Stone Towers. Oh, han åkte ut, han åkte Juran. Ut. Ja, gött. Ja. Ser ut att gå ganska bra den här gången. Började lugn omväxling sen förra avsnittet. En lugn. Lugn och ro blev det nu. Så, nu har vi satt en blockad här. Så nu kommer han till oss. Ja. Han var till och med före oss. Ja, han började för oss, men nu kollar nu när han är klar, då börjar vi typ. Så det här är ju en, detta är en seger för oss. Dvarf, ja, det sa vi förra gången också, då klarar de sig med typ ett så lite hull man kan ha. Ja, men detta är lugnt, lugna puckar. Åh, nej jäklar, det här var lite jobbigt. Ja, men vad fan! Och upp där, och nej, upp jag, där. Ja, det räcker som att man ramlar ner. Ofta. Ramma tornen! Men jag måste ner här. Nej, nu slösar jag massa tid. Jonsson. Nej, men jag kunde inte hoppa vidare där. Men jag tog en nyckel som jag redan har. Kan inte komma upp här. Tack. Okej. Ramma muren. Hoppa. Kan jag komma över? Nej. Aj. Nej, du måste ta till trappa. Skit, jag hatar trappan.
Oh, jävlar, man ska inte göra sådär. Man får inte ha mycket fart, för då flyger du på. Och får en ko på dig, eller vad var det? Typ sten. Jag vet inte. Kan jag inte komma upp här? Ja, oh, tack. Men alltså, kom igen. Sådär, okej. Okay. Nu rullar vi. Till ko. Nej, är det inte klart än? Nej. Åh, oh, vilken jobbig bana. Men jag ligger långt för honom. Nu kommer det ner ett hopp här. Nu, nu kommer jag inte missa den. Hoppet. Åh, oh, jävlar! Surprise! Vilken jäkla smäll. Åh, oh, herregud. Åh, oh, det där, oh, jag såg det inte. Vad fan? Åh, oh, där trapporna igen. Åh, oh, nej! Du måste ha jäkula nästa gång. Okej, okay, fortsätt upp. Upp där, ja. Min boll är så liten nu. Den är jätteliten, en liten bebis. Så ser du den skadad, den typ skrapar hans... Baby. Ser lite baby. Alltså hur jag ska göra nu vet jag inte. Jag kommer få köra en, jag måste göra två. Ja, och nu kör han. Mm. Men han... Nej, det är hans han trillar ut tror jag. Ja, han är på sin andra val. Men vad händer om man klickar på det ögat där uppe i hans fönster? Såg du det? Nej, man kan inte göra det nu för nu åker inte, men alltså... Jag vet inte vad det gör. Den tar bara bort den skärmen. Ja. Hur är vi vill göra den här? Oh, nu är det vår tur. Ja, det är jämnt där. Det är jämnt. En TNT-ruta. Jag tror inte du kommer ta han på nästa... På nästa, nej. Men på den efter det. Ja, det kan bli jämnt, Jonte. Han kan ju ta det på nästa. Jag tror inte han kan. Woohoo! Snabbare nu. Musse tillbaka! Nej jävlar, nu tappar jag all fart. Nu får jag ta fart. Det var inte musse, mycket musse där. Musse... Alltså, helg! Alltså... oh. Han kör... Oh, va? Hur kan han köra nu? Jag har ingen aning. Varför kommer jag inte upp här? Tack. Skynda dig! Det är inte bra. Oh, jag inte. Ni blir... Tänk så kommer vi förlora här nu. Aldrig i livet. Hoppa, hoppet. Klar, men den... Boven har ju... Snyggt, så slipper vi trappan där nere. Hata trapporna! Åh, elefant, hoppa! Jag måste bara samla fart, han sköt mig bak så jag kunde få ett fart. Nu! Det räckte inte. Åh, jävlar vad ja, vi typ vi är fast här. Åh, det där gjorde så ont på hullet så... Åh, herregud. Men... Kan du inte skrika ut dina känslor? Alltså, åh, är det den här trappan? Nej, det är inte. Det finns en trappa som är så jäkla jobbig. Alltså, kan man inte komma upp där? Det är så, åh. Är det hans port där framme? Nej, det är inte. Okej, okay, nu tar vi den här nu. Hoppet. Nu är det ingen TNT i vägen. Wow. Ah, där var det TNT istället. Oh. Wow. Alltså, jäkla skit. Men jävla. Men nu är vi klar. Nej. Nej, är det en till? Alltså, skojar du med mig eller? Ja, ah, vilken jobbig bana det där var. Okay. Nu måste du... Nu är vi framme. Mycket fart nu. Åh, oh, nu blir det jobbigt. Ah, ja, jag inte. Nu... Frågan är om han tar det på nästa. Du får ta järnkulan. Ja, ah, jag måste... Nu. Nej, järnkulan behövs inte. Du kommer tappa en massa hull. Nej, det är, jag är garanterat att jag dödar honom nästa gång. Okay. Så nu behöver jag bara bygga massa försvar. Helst när han är på väg typ. Kan man veta vad mitt slott är? Mitt slott? Ja, han är redan på väg dit så det går inte. Sätter bara massa tomat. Ja, vi missar han precis. Oh, vi kommer vinna! Oh, jäklar! Ser du, nu är det bara för mig att rulla in i hamnen. Men vi ser att förlora. Woo, kom igen. Gött. Det är en konstig typ bild här på en man som ler lite läskigt. Snyggt. Det är bra att tonen försvinner efter ett tag. Ser du, jag slapp trapporna. Jävla fanskap. Det gjorde du. Nej. Jag blev utblås istället. Åh, herregud. Davos kommer vi till nu. Asså. Det är andra rampen. Jävla fan! Ja, vi får skippa den rampen. Nej.
Nej, då blir det två sätter med trapp. Nu kör han, han kör nu. Ja, jag vet, det är lugna puckar. Jag kan typ stanna och ta på fika. Nej, nej, nej. Oh, jäklar! Fastna här. Du kan fastna i en trappa här. Förbi kossorna. Nej, och en till trappa. Så länge inget oförutsett händer så är det lugna puckar. Mm. Det här. Nu är det inte det hela TNT-tornet som var där förra gången. Men nu är jag... Akta, akta, akta! Kom igen, kan jag klara det? Nej, fan, det är nej! Jag inte... Åh, herregud. Aaaaaah! Dö! Alltså, nej, nej, nej. Tänk om man krossar mig nu. Jag inte. Okej, den dog. Lägg av nu. Kör nu. Ja. Han är också fast i en trappa. Åh, fan! Jag inte... Ja, men det är lugnt. Ja, du klarar det nu. Yes! Jag ska blunda och åka in. Nej. Nej. Nej, det krossar inte! Skoj, man. Åh, herregud. Vilken omgång. Vi kör ett litet victory-varv. Alltså, lägg av det, Anton. Åh, det var en lång omgång. Det var bara för att det tog fyra smällar. Sådär. Då går vi till nästa. Madrid. Ah, känd stad. Ja, Real Madrid. Ja, och nu är det han känner vi också igen, hoppas jag. Napoleon! Bonaparte! Så han här var en sån där låtsasfest. Det var nog så lite i det verkligheten alltså. Och nu ska ju såklart möta honom då. Oj, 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 vilken möte. Napoleon. Vilken fight det kommer bli. Åh, herregud. Oj, lite... Sväng. Kring eller krok. Åh, vad är det för ny unit? Aerial Battleship. Så det är stor jäkla... Typ luftskepp. Nej. Typ. Sådana saker håller jag inte till. Jag vill ha en guldgruva. Den var ganska så bra... Det här kommer inte... Men jag måste sätta den någonstans där han inte kan köra på den. Där typ. Får han guldet annars eller? Nej, men jag vet att han förstör den. Den är ju, den ger mig bara pengar. Så ska vi göra min... Oh, jäklar, det blir ont om tid här. Sådär. Nu fyller vi igen det området där. Ooh. En mammut på den. Kolla, nu är en stad, nu är det en stad i bakgrunden här. För det var typ en hav och massa skepp. Här genar vi! Jävlar. Här riskar vi. Nej, vi får bara trycka oss igenom här då. Sådär. Oh! Akta dig nu. Oh! Jäklar, här var det smakt. Så vi bromsar in. Skad. Och nyckel, ska jag ta den? Han åkte ut typ. Oh. Fast han har fortfarande järnkula. Åh, jäklar! Det var en sån där. Oj. Jag kan komma förbi den. Smaskigt. Ja. Jag ska vänster här. Till vänster här kanske? Ner här. Här var det inga skydd eller någonting. Åh, nyckel! Nyckel! Den är min! Yes! Oh, oj, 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 oj. Och en fin smäll också. Snyggt. Ser han är bara vid tjuren nu. Jag kan följa hans lilla resa här. Jag har ingen mer försvar, jag sätter bara allt försvaret på ett och samma ställe. Men han är fast vid en sten här. Sätt framför! Nej, då kommer han bara köra sönder. Oh, nu kör han ner här. Ja, det är lugnt, det är lugnt. Oh, han åkte... Nej, han åkte inte ut, det var nära. Vad ska vi bygga? Sätt där typ. Så, TNT. Det bästa som finns. Ni är typ lika, är ni? Ja, nu fick jag lite mer pengar. Så. Let's roll. Ja, nu vi ligger ju ganska långt för honom. Oh, jäklar vad det blåser! Åh! Åh! Ja, men det är lugn här. Alltså jäklar, det är medvind på ett dåligt sätt. Oh, jävlar! Allt händer på en och samma gång.
Den nyckeln. Ja, det, jag fattar inte om man ska få den. Jag är glad att vi fick en nyckel. Kolla, det är helt omöjligt. Gena vi lite. Åh! Åh! Ah! Alltså, kan det ju också. Nej, det var bromsat lite så hade det varit helt okej. Okej. Ser du, vi kör... Jag tror jag vet hur man tar den nyckeln där borta. För det är en liten sten innan den stora stenen. Så man kan... Så man kan faktiskt komma upp på den. Här är jävlar. Nej, nej. Nej, alltså skojar du? De har typ två vindkossverk där. Det går bra nu, Jonte. Det går bra nu. Nå, ja, för fan. Jag ligger ju för honom fortfarande. Men alltså, ah, två... De har typ, han har typ vindpruttimojer. Ah, nej, det kommer missa. Ja, Jonte. Jag samlar lite fart. Jag ska bara samla lite fart. Long way. Jag vet. Är du nog för att skrämma på Napoleon? Kolla hans ögon. Nu. Han fick en baguette i frukost nu. Nej. Frågan är nu, ska jag spara till en järnkula? Det var länge sedan... Han har kommit kapp nu. Det var länge sedan jag tog fram järnkula så jag tror jag ska... Åh, han missade också! Ja, han missade också. Det här blir ganska lätt, så han behöver två, jag kan inte sätta på de bästa. Men järnkulan tar jag för att garantera vinsten. Gör det. Men jag ska bara sätta ut lite ton så länge. En, två, tre, så, bra. Och så är det järnkulan. Ready! Och det var länge sedan jag tog fram. Man kan köpa en oljekula också. Ja, vad är det, vad är de andra kulorna egentligen? Det är någon typ ängelkula. Eldkulan förstör ju saker bättre. Det är järn, det är eld, sen är det en ängel. Ja, det vet jag inte vad det gör. Oljan... vad gör den egentligen? Jag har ingen aning. Man kanske får ännu mycket, man kanske får ännu mer pengar om man har den. Nej, det eldkulan kanske... gör ju så att man får mer pengar, tror jag. Jävlar. Och att man bränner husen eller byggnaden. Olja kanske. Så du försöker komma på den lilla stenen nu. Åh jävlar. Jag vill helst bara komma förbi de här mammorna här nu. Men vad fan, låt mig vara. Så är den lilla stenen där. Måste man upp på. Okej, okay, jag tar lite luft upp. Sen på nästa. Ja, men vad fan. Nej, vet du vad? Jag skiter i det. Jag vill bara vinna. Förbi den där stora boxen. Sådär. Okej, nu är det det här vinden vänder. Ja, det här. Jävlar. Varje gång också. Men det är lugna puckar. Så det är fullt hull. Alltså om man tar den backen till höger, så kan man, då får man nedförsbacke. Det är nog bättre. Akta hoppet här nu. Nej! Okej, okay, ja, det är lugnt, det är lugnt, det är lugnt. Ja. Han kan inte ta mig på nästa, men alltså, jäklar. Jag kom från sidan. Och jag håller på att traggla på honom då. Han har inte så mycket hull kvar. Nej, han, var är han nu? Han kommer här nu. Han behöver en till också, jag behöver en till och jag är långt före. Kan inte du riska lite och göra det jämnare, Jonte? Vänta innan lite. Helst inte. Eller vågar du? Vågar du inte det, Jonte? Nej, det gör jag inte. Riska inte nu, Jonathan. Nej. Jag bara bygger massa torn här. Det är bäst. Jag har sånt försprång ändå. Kan man åka runt och titta lite på miljön? Försöka ta nycklarna och sådär också. Försök göra det nu, sista rundan här. Nu, jag vill bara vinna nu. Nej, försök ta den nyckeln som du försökte ta innan. Jag är gena här. Och så där. Aj, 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 aj. Aj, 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 ja, det var inte bra. Nej, det får räcka friskningen för idag. Och nu kör han ju inte. Ja, jag vet. Det blir inget riskande. Försök ta nycklarna bara. Försök ta nycklarna. Nej! Jo. Vad fan var det där för hopp? Ett stort träd. Försök, där är nyckeln, Jonte. Nej, skit i det nu. Ah! Låt bli! Du är i vägen. Käftan. Vi kunde fått nyckeln eller någonting. Ja, skit i jag. Jag vill bara inte förlora mot Napoleon nu. Alltså för i helvete. Jag ligger före, men alltså. Okej.
Ja, nu vinner vi. Eller? Ska jag ta mig till en paus? Nej, det ska jag inte. Kolla här. Om man kommer från vänstersidan så är det jäkla jobbigt att komma rätt. Ja. Ja, Napoleon. Yay! Nu är det över. Woohoo! Nej, sådär. Åh, herregud. Sådär. Och därmed får vi tacka för det här avsnittet av Let's Play Rock of Ages. Ses nästa gång. Hej då!